tycker hammon är sådär, den är så häftig dans att dansa. Den liksom, den är både fin att titta på och sen är hemskt rolig att dansa. Den är så mjuk liksom. Hur skulle du beskriva hur det är att dansa hammon? Jag skulle beskriva handbollen att man böljar fram, att man får niga. Och så ska man upp igen. Och tillsammans med kavaljeren, i baret tillsammans måste man hitta precis samma kurva. Ner och upp och lite ner. Så jag brukar säga älven och så är det klacken och så lite ner. Så. Och så runt. Vad tycker du om Stene? Oj, Stene tycker jag är så fin. Jag tycker Stenegården är jättefin. Det är en vacker gård. Och som de har skött om så fint också. Med trädgård och fina hus. Och en bra scen och dansbana. Det är jättefint tycker jag. Vad tycker du om gammeldans? Oj, jag tycker att det... Alltså du vet ju du, Oscar. Att jag tycker gammeldans är jätteroligt. Man blir så glad ända in i hjärtat, ända in i magen. Det är ganska mycket. Ja, det är mycket. Det är mycket. Jag blir jätte... Blir inte du glad när du dansar gammeldans? Jo, det gör jag. Ja, vad roligt. Hur skulle du beskriva hur bra det har varit att typ ja, lära oss? Åh, så det blir absolut bästa det har varit. Superroligt. Då blir jag alldeles... Då blir jag inte bara glad i hjärtat, då blir jag varm i hjärtat också. Ja, jag skulle beskriva att bli lärd av dig är en av de bästa sakerna i mitt liv. Oskar! Vad glad jag blir. Tack. Ja, det var fint. Tack Oskar. Men ska vi gå och dansa nu? Om det, vi får se om vi vågar. Nej men, ja, vi kan ju dansa. Vi kan ju dansa.